Tror du att du kommer rösta på samma parti på riksdagsnivå som kommunalnivå? Jag är väldigt dåligt insatt i kommunalvalen, men det lär jag väl göra, skulle jag tro. Förmodligen, ja. Tror jag. Jag är som sagt inte riktigt insatt i allt än, så jag vet inte. Men jag kan tänka mig att det kommer luta åt någorlunda samma håll i alla fall. Det har jag ingen aning om. Så mycket har jag inte läst på än. Bör du rösta på samma parti på riksdagsnivå som kommunalnivå, tror du? Jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning. Jag vet inte riktigt. Jag tror kanske inte det. För jag tror, det känns inte som att ofta så är det nog så lite olika på vad partierna tycker just i min, alltså i kommunen jag bor. Jag vet inte riktigt vad de vill. Inom kommunen kanske jag har om jag vill vissa grejer. För det är ju andra frågor i kommunen som landsting och riksdag. Så jag vet inte. Jag tror kanske det är lite olika. Jag är lite osäker på just alla valen går till. När det kommer till kommunalval och riksdagsval och så. Så att det är någonting jag skulle behöva sätta mig in i lite mer. Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällsfrågor konstaterar att samhällsengagemanget bland unga är stort. Trots det så finns det ett svalt intresse bland unga för partipolitik. CSB visar också att andelen av befolkningen som är medlem i ett politiskt parti minskat under flera decennier. Det har blivit dags att ställa frågan. Vem vill bli politiker? Välkomna, jag har med mig Poya Ashna som är från Feministiskt initiativ. Jag har Lauren Redar från riksdagsledamot i Socialdemokraterna. Robert Hanna som är riksdagsledamot för Liberalerna. Och Jenny Maddestam som är docent i statsvetenskap på Försvarshögskolan. Vi är här för att diskutera vem som vill bli politiker och inte sakpolitik. Vad tror ni, eller Jenny, varför tror du att det är färre som går med i ett politiskt parti idag? Mm. Ja, rent generellt så stämmer ju det. Men man ska komma ihåg också att det är lite variation. Så där, att en del partier kan i perioder öka. Inte minst när det är ett parti som har lite uppsving i opinionen. Kanske ser ut att göra ett bra valresultat. Eller att det är någon fråga som ligger rätt i tiden. Så det, liksom, trenden har varit nedåtgående över lång tid, men sen är det lite variation. Vad det beror på flera saker, men framförallt att partiorganisationerna är ganska gammeldags i hur de fungerar. Det är hierarkiska organisationer som är också ganska trögrörliga i att förändra sig, men också i att avancemanget tar tid i ett parti. Och unga människor idag, och inte minst liksom i samhället generellt, så brukar man beskriva det som att vi är väldigt individualistiska och ganska resursstarka. Och som du beskrev så är många väldigt samhällsintresserade och upplysta. Och då vill man kunna gå in och påverka här och nu direkt. Man vill inte behöva stå där i kö och vänta eller koka kaffe, som man säger ibland slentrianmässigt, i 25 år. Mm. Så det är en väldigt viktig förklaringsfaktor. Men sen är ju unga idag engagerade ändå. Så då handlar det om hur fångar man upp det engagemanget även om man inte får dem som medlemmar. Vad tror ni andra? Vad beror det här liksom nedåtgående spiralen på, Lauren? Vad säger du? Delvis den tesen givetvis. Mm. Men jag tror också det handlar om en bristande folkbildning kring hur det politiska arbetet och engagemanget ser ut i en representativ demokrati. Man måste ändå ha i åminne att även om de här politiska partierna, framförallt de stora, är ganska konservativt lagda vad gäller sin egen partistruktur, så finns det skäl för det. Och det är för att politik är ett avancerat arbete och en alltså det handlar om ett förtroende som man får. Mm. Så jag tror att även om man kortsiktigt kanske vill engagera sig för en specifik sakfråga, så försöker ju partierna skapa det utrymmet. Men det finns en långsiktighet i kunskapsinhämtning som måste till för de som faktiskt ska företräda ett politiskt parti på kommunal, regional eller nationell nivå. Så jag tror att det där med att koka kaffe, ja, delvis. Men, men det är ju också så att exempelvis som vi gör, sitter i den lagstiftande församlingen, det kräver sin tid och sin kunskapsinhämtning. Att man faktiskt är engagerad under en längre tid. Man tar inte in en landslagsspelare i fotboll direkt från vilken klubb som är. Det tar tid att bli en avancerad och duktig fotbollsspelare. Men man ser uppenbarligen inte så när det kommer till politiken. Så jag tror att det finns också en behov av folkbildningsinsatser. Att vill man verkligen vara med och engagera, vill man påverka makten, så
tycker jag att det bästa man kan göra är att gå med i ett politiskt parti. Men upplever ni att när ni själva gick med i, alltså hade ni också en fråga som du brann för specifikt som var så, ja, men drog in dig, och sen har du haft is i magen för att liksom få igenom de frågorna på, ja, vad säger du? För min del absolut att det var så. Det var den antirasistiska frågan som var den som drog in mig i partipolitiken, för det var den som gjorde mig upprörd utanför. Men jag är också med på att tillgängligheten kring att få delta i partipolitiska diskussioner, att få vara en del av det där. Jag tänker att den inte är så tillgänglig. Det är väldigt mycket att man ska gå via ungdomsförbunden, ha föräldrar som är aktiva, ha kontakter, nätverk. Alltså det är samma sak som arbetsmarknaden. Har man inte kontakter, då har man inte förmågan eller foten in. Vi har superstarka krafter med kompetens i förorten som inte får ta det klivet in. Så har du något att kommentera på det, Robert? Nej, men alltså demokratiutredningen som vi hade senast kom 2015 visar tydligt att, att alla ungdomar är väldigt engagerade, men man har svårt att köpa hela paketet. Mm. Alltså du växer inte upp och ser dig som en socialdemokrat längre, eller en liberal, eller liksom moderat. Man är lite att man vill plocka russinen ur kakan, och det är skitsvårt, för jag tvingas stå upp för politik som jag kanske inte alltid heller är vad jag tycker. Mm. Och inom politiken är det ju så att nu tycker mitt parti mycket mer som jag, för att jag i 8 års tid har suttit i riksdagen och format om mitt partis politik mer i min linje. Men det är svårt för människor att köpa det där, att gå med i ett parti och så tycker de liksom det där inte är bra. Eller, ja. Det är svårt att bli liberal om man inte vill ha betyg tidigare till exempel. Mm. Utan man vill, alltså, så jag tror många har den där grejen. Men för du pratar ju nu om så här att man vill ha liksom lite olika delar. Är partipolitiken lite förlegad och kanske omodern om det är det som är Nej, liksom, alltså, den är absolut de inte omodern. Demokrati handlar om att människor går upp. Jag kan inte ens, de frågorna jag driver i riksdagen, jag kommer aldrig ens få igenom dem om bara mitt parti röstar för det. Det handlar inte bara om att övertyga mitt parti. Jag måste övertyga väldigt ofta, i vart fall måste ett av de största partierna in och tycka som jag till slut. Mm. Antingen måste jag övertala moderater eller sossar att tycka som jag tycker. Så att politik handlar om att man går ihop för en sak och driver den frågan. Och det är ju egentligen det att om du inte vågar eller vill köpa, att du köper ett paket och sen förhandlar ni med andra partier för att få igenom det där, då kommer du aldrig få igenom dina frågor. Mm. Jag hade aldrig fått igenom min politik annars. Mm. Nej, jag bara tänkte, jag tycker det är jätteintressant det ni säger. Och Lavan, det du pekar på här, att det finns ett syfte till att det behöver ta tid också, man säger, för det här avancemanget. Eftersom exakt det handlar om, det är en förtroendebransch. Och förtroende bygger man inte över en natt. Så det är ju någonting som man måste vara medveten om, absolut. Men sen också så är det ju att hur man ändå internt i partiorganisationerna tar hand om de här ändå som är nyfikna. Det tror jag är en jätteviktig aspekt i det hela. Mm. Och i kombination med det här med upplysning, att människor förstår. Vi hörde en tjej här i inslaget som sa att hon var osäker på det här med hur det funkar med att rösta och vad, när man röstar till kommunen och vad är det och så vidare. Mm. Som sagt, så ser det ut bland människor. Och att då ha förståelse för hur fungerar partipolitiken och att gå med i ett parti kan för många te sig väldigt långt bort. Men man ska ju komma ihåg, vi kommer alltid ha demokrati via partierna. Det är väldigt svårt att föreställa sig ett alternativ, och man brukar beskriva att vi har en partidemokrati. Mm. Men det är också sånt som behöver upplysas om. Mm. Men vad kan man säga då krävs för att man ska bli politiker idag? Mm. Alltså som ung då, som man inte har koll på. Vad är det egentligen för egenskaper som man behöver ha för att bli politiker? Ja, i formell mening så är det att man är 18 år, man är folkbokförd i Sverige och man är svensk medborgare. Då får man antingen bilda ett politiskt parti eller så får man gå med i ett annat politiskt parti. Mm. Det är den formella delen. Mm. Sen har ju alla partier sina olika kulturer, beroende också på när de har bildats och vad det är för frågor de driver. Mm. Våra partier är ju väldigt gamla partier och bygger på egentligen den demokratiska och ekonomiska tanken om vad man vill åstadkomma i ett samhälle. Medan vi nu ser mer och mer partier som bildas i termer av enfrågepartier. Man vill lösa en särskild fråga. Men vad krävs då för att kliva fram? Ja, man måste gå med i det politiska partiet. Man ska införskaffa sig de kunskaper som krävs. Och sen är det precis som du är inne på, det är en förtroendebransch. Mm. Jag tror varken jag eller Robert Hanna trodde för många år sedan att vi skulle sitta i den lagstiftande församlingen. Man får ju den frågan varje gång i så här valrörelsetider. Hur blir man politiker? Det är ju faktiskt medlemmar i det partiet som ska ge en enskild person liksom den representativa makten och säga att vi tror på dig, vi vill att du företräder oss.
Och det kan vara i väldigt lokala termer, liksom att man blir föreningsordförande i sitt liksom parti på lokal nivå. Men det kan också vara att nu tror vi på dig att du kan företräda oss i de här frågorna i den parlamentariska församlingen. Men allting behöver inte heller ta tid. Nu har ju ni tagit in två exempel som talar för det verkligen motsatta. Ja, exakt. Vi två var väldigt unga när vi klev in i den lagstiftande församlingen, så att tesen att det tar lång tid stämmer inte. Vi är verkligen representerade motsatta. Men vad hade ni då, som, alltså, eftersom att det gick så fort för er? Vad var det som... Men vi har väldigt olika resor också, ja, in i riksdagen. Så ja. Du kan väl kan börja. Du röra dem lite kort? Nej, men jag har inte suttit varken i den kommunala församlingen i Stockholm eller i Stockholmsregion, utan det var ungdomarna i SSU som verkligen ville ha upp mig högt på listan och drev det stenhårt internt. Mm. Och på den vägen är det. Det var ingenting jag hade räknat med. Och sen när Stefan Löfven blev statsminister så blev jag hans ersättare i riksdagen. Och nu sitter jag idag på eget mandat. Mm. Men det gick väldigt, väldigt snabbt. Jag var 23 år när jag kom in. Wow. Mm. Min väg var ju annorlunda. Alltså, Lavin gick genom ungdomsförbundet. Jag var alldeles medlem i mitt ungdomsförbund. Jag blev medlem i mitt ungdomsförbund efter att jag blev medlem i moderpartiet, så att säga. Men jag är ju personkryssad i Sveriges riksdag 2014. Alltså, jag stod inte på valbar plats. Och jag är en av väldigt få. I förra valet, jag vet inte om det var 5 eller 6 riksdagsledamöter som inte valdes av sina egna partier direkt. Jag valdes i 2014. Så att, och det är majoritet av dem, väldigt många av dem har utländsk bakgrund. Och det är människor som inte har tagit steget in i politik. Jag kommer från Tynnered i Göteborg, utsatt område, träffade aldrig en politiker, hade många gängkriminella runt mig, träffade aldrig några poliser, hade många som var liksom snett. För mig var det så att jag tog steget in för att jag var förbannad över att många i min omkrets blev utsatta för hedersförtryck och ingen annan ville prata om det eller göra något åt saken. Så jag var skitförbannad. Och jag kom in i ett parti där det var mycket så att det fanns strukturer och traditioner och ingen ville egentligen... Jag förstod inte riktigt hur det gick till. Så jag bara körde mitt race och visade framfötterna och skrev och tog fram. Så jag brukar säga att vara politiker är lite som att vara franchisetagare. Du har socialdemokratskortet och sen får du göra allting inom ramen för det som är socialdemokraterna. Du kan inte hålla på att driva liberal politik om du är sosse. Förstår vad jag menar? Men du kan visa framfötterna på olika sätt. Det är lättare när man har kommit in tidigt. Så är det ju. Det är därför väldigt många från liksom övre medelklass eller som har föräldrar som har varit med har mycket lättare att komma in eller ta plats. Medan jag ser ju att många som har utländsk bakgrund och inte har föräldrar, de är hungriga. De vill framåt. De känner en känsla till varför. Och det ser vi i Sveriges riksdag, att en stor del av de yngre riksdagsledamöterna har utländsk bakgrund framför allt. Du vill in och kommentera? Men jag tänker det. Min väg har varit lite annorlunda. Jag tillhör FI som inte är ett av de stora etablerade partierna som har funnits länge. För mig har det varit en rekryteringsprocess. De har tagit in mig som samhällsengagerad, som har jobbat med hedersförtryck, jobbat med våldsfrågan och sett att med våra frågor går ihop. De har varit ute och tagit tag i mig, gett mig möjligheten att komma in och få en plattform att ha samma åsikter. Jag tänker att vi behöver jobba mycket mer med att det finns starka krafter, vi behöver skapa ett rum för dem att få vara i. Och men innan du blev liksom, ja, men nästan rekryterad av FI, hade du några egna ambitioner om att gå med i ett politiskt parti? Det är också det som är intressant. Jag hade viljan av att vara politiskt engagerad, men att få veta och se alla som finns på TV och se att okay, men de har gått igenom ungdomsförbunden, de har kontaktnät som har gjort att de har lett in till politiken. Det gjorde så att jag gav upp den. Så hade inte de rekryterat mig så fanns det ingen chans att jag skulle bli politiker. Just det. Men alla ni tre har ju utländsk bakgrund. Du säger att det är väldigt många unga som engagerar sig, som har, eller att de yngre som engagerar sig i riksdagen. I riksdagens unga ledamöter har många utländsk bakgrund. Det var det jag menar. Men liksom, känner ni att det finns andra förväntningar på er som politiker på grund av det? Finns det liksom, vill man någonting annat med att just ha människor med utländsk bakgrund, Lavan? Det tycker jag inte enbart är synonymt med det politiska engagemanget. Det tycker jag krävs av samhället i bred bemärkelse, också på arbetsmarknaden och på andra, liksom, inom andra sektorer. Det finns ett oerhört högt krav och krav på förväntningar. Det kommer både många gånger hemifrån också faktiskt. Mm. Men att man ska leverera otroligt högt. Men som jag tycker mig se är att det genererar också i nya effekter i samhället. Det borde inte vara så. Nej.
Men det genererar i den effekten att just nu så imponeras jag över vad som händer på universiteten där liksom väldigt många unga med utomnordisk bakgrund eller har föräldrar med utomnordisk bakgrund verkligen kliver in i universitetsutbildningarna, blir stora ledare i näringslivet. Och precis som du är inne på, man ser ju en tendens också bland de unga i riksdagen. Många har föräldrar med utomnordisk bakgrund. Mm. Men kraven är väldigt högt satta. Det ska man inte undgå med. Och jag tycker att vi måste hamna i ett läge där förväntningarna förr eller senare ska bli jämlika. Mm. Men när förväntningarna är så höga så innebär det också att prestationerna som många med har den bakgrunden som vi har blir ju så bra att effekten av arbetet kommer väldigt snabbt. Alltså, du har lyckats väldigt bra i de frågorna du har engagerat dig i. Nej, men jag upplever det faktiskt så. Så att man ser ju också att det blir ju resultat av de förväntningarna. Mm. Så det är verkligen på gott och ont. Mm. Men ska vi leva i ett samhälle där vi inte diskriminerar utifrån etnicitet och bakgrund så måste vi komma väsentligen längre än vad vi har gjort idag. Mm. Så att det här är faktiskt utifrån stigmatiserande förutsättningar, alltså uppfattningar av människor som har genererat i det här. På ont att man exkluderar, men på gott att förväntningarna blir högre och prestationerna också således blir bättre. Mm. För nu pratar du om ni som liksom är inne i det. Ja. Sen så pratar ju du också om att det är liksom, man inte ser sin väg in. Mm. Vad ska man göra för dem som... Vi är ju det synliga vägen in. Alltså, vi visar ju att det går. Mm. Att vi ens finns här. Det är det jag menar med. Jag tror att det är del av det egentligen också. Mm. Men vi är en minoritet i det politiska engagemanget och alltså våra kroppar, våra icke-vita kroppar representerar så mycket. De kan representera positiva saker, det har ni gjort under den tiden ni har suttit i riksdagen. Men vi kan också bli alibi-figurer för olika politiska partier att föra en typ rasistisk politik och vara en person som är icke-vit. Den rollen som våra kroppar har i politiken spelar jättestor roll och det sätter en press på oss att förhålla oss på ett visst sätt. Men det är också andra krafter som kan utnyttja de kropparna vi har, definitivt. Mm. Jenny, du vill in här? Nej, men jag tänker bara att just den här betydelsen av synlighet, alltså närvaro och att det finns flera olika typer av människor som är folkföreträdare helt enkelt. Det är så extremt viktigt. Och jag har ägnat mig en hel del åt att titta på könsaspekten i partier. Och det finns också forskning som visar på att när man har kvinnor då som politiska topppositioner så kan det påverka attityderna till kvinnor med politisk makt i samhället. Och på precis samma sätt är det ju troligen med personer då med annan bakgrund än svensk som då syns. Så den här synligheten är så extremt väsentlig för att vi ska börja liksom tänka på att ja, men en person med politisk makt den kan se ut så här också. Mm. Det behöver inte vara en vit medelåldersman à la Johan Persson. Liksom. Det kan vara Nyamko också. Men det som kommer hända då är också att det kommer vara tuffare. Mm. Och det vet vi också att det är tuffare granskning. Det är andra typer av villkor. Och det kommer inte minst också utifrån att vi också har en väldig polarisering som leder fram till hot och hat och sådana saker. Att det är också saker som följer och det ska man vara medveten om. Hur har det sett ut för er alltså, som ändå synliga personer inom politiken? Alltså, hur har ni upplevt hot och hat som Jenny nämner här i era arbeten? Men jag kan ta ett jättetydligt exempel på hur man behandlas annorlunda. Jag är ju då öppet homosexuell och har assyrisk bakgrund. Mm. När jag kampanjar på Pride, när jag köper reklam på Grindr eller när jag gör saker gentemot HBTQ-gruppen, det är ingen som säger att jag är klanrustad för det. Hänger du med vad jag menar? Mm. Men om jag skulle få för mig att kampanja på en kyrka och jag liksom snisse öppet homosexuell, ändå klanrustade klanassyrien som bara... Alltså, det hänger med. Mm. Det är så mycket lättare att få den stämpeln bara om man kampanjar gentemot... Medan ta centerpartister och deras liksom hembygdsföreningar eller liksom lokal... Alltså, det är ingen som klagar när de är ute och kampanjar. Så att det är en annan måttstock när vi är ute och kampanjar. Det finns jättefåniga saker. Ja, men typ som, jag jobbar jättemycket med Amina Kakabaveh tidigare från Vänsterpartiet och nu vill det. Så tydligt att liksom, de här blattarna bara har varandras sida. Mm. Jaha,
Men vi representerar ju två grupper som ofta har bråkat hemma. Och vi är vänner. Det är tvärtom liksom, faktiskt. Mm. Så att jag tycker att det finns en annan måttstock. En annan sak som jag tycker också är jätteproblematiskt är jag är född på BB i Varbergs sjukhus. Mm. Och ändå får jag varje dag i Sveriges riksdag vara invandraren. Mm. Och jag tror att och det är väldigt många andra politiker som bär upp det budskapet gentemot mig. Mm. På vilket sätt gör de det? Ja, genom ord helt enkelt. Och det är där vi måste gå vidare från. Det som jag Lavin representerar är liksom det nya Sverige. Sverige ser annorlunda ut. Vi är ett Sverige som bygger på värderingar, inte hur man ser ut. Men ändå blir det ofta så att jag eller någon annan ska vara representant. Ta den här debatten till exempel som då handlar. Vi ser ut på ett visst sätt och debatten handlar om just den frågan. Men det hade ju också varit konstigt ifall det satt vita personer i den här soffan och svarade på de här frågorna. Så det är också relevant att vi sitter där och pratar. För jag, alltså, så fort jag börjar engagera mig politiskt, pratar med sociala medier till exempel, lägger jag upp ett inlägg så har jag i min inbox så många hatmejl, hatsvar från rasistiska krafter som inte bryr sig om den sakliga politiken, som bara bryr sig om vad jag representerar kroppsligt. Så det finns en poäng att vi sitter här. Men tror ni att det också kan vara en grej som avskräcker människor för att engagera sig i partipolitiken? För man ser er och man kanske vet, alltså, utan att ens ha en ambition om att liksom föra politik så kan man bli utsatt för våld och hat och hot online. Kan det vara ett svar på frågan varför färre vill bli politiker? Självklart kan det vara det. Och tillgängligheten idag, exponeringen idag är enorm. Mm. Så där du var inne på med jämställdhet och hur könsriktad hatet kan se ut och lägg på då om man har ett visst utseende eller icke-svensk klingande namn. Det är ju klart att det blir en förvärring. Men jag tycker att det har hänt någonting som jag vill ändå liksom framföra. Jag ser en jättestor skillnad från när jag klev in i riksdagen 2014 och nu i det här valet 2022. Vad som har hänt också inom de politiska partierna. Det antirasistiska försvaret, det kollegiala i att stå upp för sina kollegor när man ser det här har... Insikten är mycket starkare idag. Du kan känna det på dina 8 absolut, år att det har hänt någonting. Absolut. Reaktionen är mycket tydligare och den här liksom partikollegiala uppfattningen är mycket, mycket starkare idag. Därför så finns det idag en helt annan säkerhetsmässig, kunskapsmässig infrastruktur inom de politiska partierna kring de här frågorna. Mm. Så att jag ser också att den som blir medlem i ett politiskt parti idag och är bekymrad över det här kommer att mötas av en helt annan förståelse än vad kanske vi gjorde tidigare. Jag vet inte hur det är i ditt parti, men jag kan verkligen se en stor skillnad. Skulle du hålla med om att det är så i Liberalerna också? Ja, absolut. Alltså medvetenheten om att hot och hat mot politiker är mycket högre. Men det är också så att liksom, sociala medier har slagit ut på en helt annat sätt. Vi, som politiker kan man inte verka om man inte är på de här medierna idag. Så är det ju. Mm. Och då är det, så fort jag kan skriva så kan jag mötas av en viss respons. Och det är partierna medvetna om idag. Mm. Men det är också det dubbelsidiga i det här, att lika mycket som vi får hat så får vi också kärlek för folk som känner igen sig i det vi representerar. Mm. Men jag tror inte heller att det alltid är bundet till liksom hur man ser ut. Alltså, jag vet ju hur mycket skit Annie Lööf får ofta nu. Så att det är inte helt sådär att det är bara för att man ser ut eller är på ett visst sätt. Utan det behöver inte vara bundet på utseende. Men vad skulle ni ha? Har ni några sådana... vad skulle behövas för att unga idag skulle engagera sig partipolitiskt på igen? Men jag tänker att unga behöver känna att okej, men jag kan också bli politiker. Och det finns, jag har sagt det tidigare, men det finns krafter i till exempel förorterna. Unga som engagerar sig i samhället med verksamheter, organisationer, ideella verksamheter. Det gäller för oss politiker eller politiska partier att gå ut och sträcka ut handen. Vi vill ha det hos oss. Alltså vi behöver göra det mer tillgängligt. Vi kan inte förvänta oss att de ska stå i kö som vi pratade om tidigare. För de orkar inte. De vill vara där och få representera och säga sitt redan där och då. För de har koll på sin situation och sitt område. Just det. Vad säger du? Håller verkligen med.
Och då är det också upp till alla politiska partier att vara mycket mer lokalt förankrade än vad man kanske är idag. Vi har ju haft tider där medlemskapet har gjort att den lokala förankringen har varit väldigt mycket starkare. Men i takt med att färre människor engagerar sig partipolitiskt så minskar ju också antal föreningar i bostadsområdena. Och det gör att det här naturliga, att är jag intresserad av politik så kan jag gå med i den här lokala föreningen. Den kopplingen finns inte lika tydligt överallt. Så det gör att precis det här geografiska avståndet till att möta partipolitiken, den har blivit större. Så därför behöver man både locka de här verkligen intresserade unga människorna som vill kliva in. Hur ska man göra det? Hur ska man nå fram? Men man behöver också förstärka närvaron så att det inte blir så att det bara var fjärde år de politiska partierna dyker upp, utan att det finns ett stadigvarande arbete som pågår hela tiden. Och där får man ju vara självkritisk. Vart finns vi? På vilket sätt kan vi förstärka oss? Men sen tror jag också när det gäller de områdena där det bor väldigt många människor med utomnordisk bakgrund eller har föräldrar med utomnordisk bakgrund. Där tycker jag också att vi har en utmaning i när den mediala bilden ofta är väldigt stigmatiserande. Att politiken inte formas utifrån den bilden, utan att politiken också måste formas utifrån att människor uttrycker exakt hur man ser på lösningarna kring frågeställningarna. Jag kan tycka att det finns också en medial distans kring att tala om människor eller att få människor att tala utifrån sina egna erfarenheter och liksom bara in det i politiken. Exakt, för det hör man ju mycket om att det är så speciellt Järvaområdet att så här, vad ska vi göra, hur ska vi göra? Men liksom... det finns en konkret sak som man måste göra. Det som har hänt de senaste, sen Sverigedemokraterna kom in i riksdagen så har skolorna börjat stänga ner. Rektorerna har uppdrag att man ska ta in politik, men jag tycker att det inte räcker. Jag tycker att man ska ta in de politiska ungdomsförbunden. Man har börjat låsa ut de politiska ungdomsförbunden och skydda dem från politikerna, skydda dem från människorna som faktiskt är de som bestämmer. Istället har man liksom lite politikvecka där man övar och låtsas vara partierna. Det håller inte. Nej. Ungdomsförbunden måste in i skolorna, få verka i skolorna och finnas där, speciellt i utsatta områden, för det är där de kanske ofta inte finns. Det behövs en tydligare lagändring faktiskt för att släppa in dem. Man ska inte vara rädd för att ungdomarna ska få möta en åsikt som de inte tycker om. Utan de måste utmana sig i det. Jag tror också att vi är för snåla. Att de politiska partierna vågar inte lägga mer pengar till politik. Demokrati kostar, det måste få kosta. Vi måste kunna ge pengar till ungdomsförbunden så att de faktiskt kan vara synliga på platser om vi tycker att om det är så att folket inte ser politiska ungdomsförbund eller politiska partier. Jag tycker att det är lite snålt idag. Så att jag tror att man måste öppna upp skolorna där människor känner att det inte finns, de inte ser dem. Jag såg aldrig ett politiskt parti när jag växte upp. Första gången jag såg det var någon så här valdebatt i trean på gymnasiet där de hade bjudit ut ungdomsförbundet. Vi var 500 pers där inne. Jag satt och käkade chips och vi skulle gå. Första gången, det går inte. Det funkar inte. Bara göra det då. Det behöver komma in tidigare alltså. Jag håller med dig helt och hållet. Man kan prata om demokrati. Demokrati är inte någonting som finns runt omkring oss. Demokrati är någonting som vi skapar. Och då behöver vi finnas i det området där demokratin inte får finnas. För demokratin idag är inte tillgänglig för alla. Allas röster hörs inte. Allas röster ses inte. Vi tar inte till oss det. Du var inne på det. Vi pratar om dem. Vi pratar inte med dem. Vi behöver finnas på skolan. Vi behöver finnas i lokalområdet. För samtidigt, vi är ju en representativ demokrati. Jag menar ju på att allas röster hörs i riksdagen. Laven företräder väldigt många av de rösterna från förorten som tycker ungefär som hon tycker. Jag företräder röster från förorten som tycker som jag tycker. Så att någonstans är vi ändå en representativ demokrati. Jag tycker någonstans att politiker ska fixa problem framför allt. Så att alla människor måste inte heller tycka till. Alltså det kan vara ganska skönt lite grann att faktiskt bara gå och rösta var fjärde år och sen ja, behöver man inte rösta på fyra år till eller bestämma någonting. Alltså vi har ju de typen av väljare också. Så att jag tror ändå att det svenska folket är hörda i riksdagen av olika personer som sitter i riksdagen. Men jag tror att fler behöver bli delaktiga i demokratin i samhället. Jag tror att de två sakerna ändå skiljer på sig. Jag tycker att riksdagen ändå ser och hör människor. Lauen, eller? Jag tänker att sett till
man kan alltid filosofera om det här är ett optimalt demokratiskt system, men jag tycker att det är det bästa av tänkbara alternativ. Och den bygger på en representativ ordning. Men det vitala demokratiska samtalet med yttrandefriheten, fri åsiktsbildning, möjlighet att bilda förening utan att staten på något sätt ingriper. Alltså, allt det här är ju konstruerat för att det politiska samtalet ska pågå hela tiden egentligen. Mm-hmm. Och att förändring av vad man vill engagera sig i sitt lokalområde till större frågor, det ska kunna få ske hela tiden. Och press på de politiska partierna ska kunna ske hela tiden. Men det är var fjärde år de här valen är. Och det är viktiga, viktiga val. Vi har ett väldigt högt generellt valdeltagande i Sverige. Men vi ser också en stor utmaning med att i vissa områden där vi ser en ekonomisk marginalisering, där vi upplever känslan av att man inte riktigt kan vara med och påverka, där är det ju också ett lägre valdeltagande. Och där har de politiska partierna både en skyldighet att väcka intresset för politiken, locka fler in i partipolitiska engagemanget och folkbilda i vad ett politiskt engagemang faktiskt betyder och på vilket sätt man kan vara med och påverka. Mm. Jag tror den resan, den pågår ju hela tiden, men jag upplever faktiskt idag att vi är ett väsentligen bättre läge när det kommer till de här frågeställningarna än vad vi har varit tidigare. Mm. De framtida utmaningarna kommer ju såklart att handla om att lösa, som du säger, det som ligger till grund för att människor kanske inte engagerar sig i partipolitik eller inte är med och röstar. Just att man lider av social och ekonomisk ojämlikhet, man lider av konsekvenserna av den stigmatisering och marginalisering det innebär att inte ha ett jobb. Mm. Att inte få vara med och känna egen makt i sitt liv och tillvaro. Och där behöver nog alla politiska partier göra en väsentligen bättre insats än vad man hittills har gjort. Mm. Jenny? Nej, jag bara tänkte två saker. Dels det som Lavens är inne på nu, det här med återigen folkbildning och också redan att det kanske behövs ännu mer demokratiskola i skolan. Att elever redan i ganska låga nivåer i skolan börjar tränas in ännu mer i det här med vad är demokrati för någonting och skapar en förståelse för som man inte ska behöva sen senare när man är 18 år och ska rösta inte ha en aning om vad är kommunval och har vi en region och så vidare. Mm. Det möter ju jag när jag träffar statsvetarstudenter på grundkurs. De har ingen aning om vad riksdagen är. Mm. Och det är ju ett jätteproblem. Mm. Ja, och då ser jag, där har man mycket mer att göra redan i skolan, i grundskolan. Mm. Men sen tänkte jag på en annan sak också. Det är det här att det finns ju också en hel del forskning som har visat på vad är det som gör att man kan mobilisera människor. Alltså det vill säga få människor att vilja ta sig till vallokalen eller vilja då engagera sig politiskt. Och då är det den överlägset starkaste metoden. Det är det här ansikte mot ansikte kontakten. Mm. Och det är därför som det spelar ingen roll hur snygga liksom, Twitter eller Facebook-kampanjer man har. Det är det här mötet som är så viktigt. Och det är därför alla partier, de vet ju det. Det är därför man är ute och knackar dörr. Mm. Och försöker få den här ansikte kontakten och säga tjena, rösta på oss. Just det. Så det måste man verkligen lägga tid på. Som du också var inne på, Robert. Att möta människor och inte bara under den här tiden på vart fjärde år. Det är så extremt viktigt. Men sen en annan sak också som faktiskt forskning visar, det är att inte minst när det handlar om det här att gå och rösta, som ju också är en del av demokratin. Det är någonting som har väldigt stor effekt på människor där. Det är ett så kallat socialt tryck. Att man upplever att omgivningen på något, att man skulle behöva stå liksom, och nästan skämmas inför omgivningen att man inte har utfört sitt demokratiska uppdrag eller skyldighet att gå och rösta. Och det där kan man ju tänka kanske lite samma sak med ett partipolitiskt engagemang, att man pratar om det bland sina vänner och bekanta om man är engagerad, så att de får reda på det och man ställer frågan, har inte du funderat på att engagera dig också? Och den man är liksom av mer trolig om det än diskussionen. Det är väldigt man är liksom osvenskt också. Det är väldigt osvenskt, men jag tror att vi ska våga göra det lite mer om vi ska få fart på saker och ting. Jag kan bara berätta en rolig anekdot. Så mina föräldrar brukar alltid klä upp sig på valdagen och gå till. Liksom, även om det är en skola eller vad det nu är man hänvisas till, så är det en stor manifestering att man går och röstar. Mm. Och min mamma var så upprörd över att det hade kommit in en liksom, joggande kille med halssvettig så här, joggingskor och bara går in och röstar och springer ut igen och fortsätter sin jogging. Mamma, vad är det fel? Ja, hon kände att det var så. Det här är en högtidsdag. Så att man har ju sina olika preferenser och olika erfarenheter av. Alltså hon ska ju kryssa dig dessutom. Hon är stolt att hon ska kryssa på sin dotter, gissar jag. Liksom. Ja, men dels det. Men det är också den här erfarenheten av att
i inte minst Järvaområdet där vi befinner oss idag. Väldigt många har det. Man har, kommer från länder där det kanske inte finns demokratiska förutsättningar att kunna få gå på valdagen och rösta helt fritt utifrån vad man tror på och vilket samhälle man vill leva i. Och så ser man också, det tycker jag är väldigt fint här, brukar vara här på valdagen. Jag har verkat Järva många, många år, men just det där att folk är så otroligt uppklädda på valdagen. Man tycker det är en väldigt viktig manifestation. Och just det där kollektiva, man gör det tillsammans och går dit till vallokalen. Det tycker jag ändå sker på ett väldigt fint sätt här. På igen, du Lin. Jag är helt med er. Jag tänker att min verklighet är att den upplevda känslan av förtroende för politiker är inte speciellt hög, speciellt när vi pratar om socioekonomiska utsatta områden. Det är lite samma sak som man har för förtroende med myndigheter, att myndighetsförtroendet minskar. Och mycket har handlat om att genom flera år så har vi centraliserat myndigheter så jävla mycket. Och myndigheter har nu insett att nu ska vi ut lokalt igen. Vi har flyttat dem från lokala områden till centrala och sen så blir vi flyttat tillbaka. Och politiken är ju samma sak. Vi här inne som är så långt ifrån verkligheten som det kan komma tänker att okej, men alla har tillgång till politiken. Men det har de inte. Den allmänna uppfattningen är att vi inte tror, vi har ingen förtroende för våra politiker. Och det beror på att vi inte finns där de finns. Men hur tror du att man skulle kunna förändra alltså den, jag tänker att om man kanske bor här i det här området så ja men det kanske inte är de här, kanske inte partiledarna man ser som kommer, men hur kan man få ner det så här lokalpolitiskt? Alltså hur? Vi behöver ju ha representanter. Grejen är att Järva har personer här som jobbar politiskt mot samhället hela tiden. Men vi behöver lyfta in dem så att de i Järva får den förebilden hos sig lokalt. Så det behöver vi göra. Så vi har varit inne på det från första början till nu att det finns lokala aktörer som vi kan utnyttja som är bra förebilder som kommer locka så många att vilja bli partipolitiska. Men vi tar inte chansen. Vi ödslar energi. Vi ödslar massa begåvning som finns ute i orterna och tar inte tag i dem. Lauren. Jag tror att det faktiskt är så här. Den misstillit man känner, det är både en fråga om det, alltså centralisering helt klart. Men det är också för att man inte har löst de mest fundamentala av frågeställningar. Jag tycker inte att det jag möts av är främst att man är missnöjd över de politiska företrädarna. Man är missnöjd över att effekten av politiken inte har genomsyrat den verklighet man befinner sig i. Mm. Det vill säga att när man går ut och dörrknackar, vilket vi gör hela tiden här i Järva, så pratar alla om skolresultaten som man vill ska höjas, som år efter år inte har genererat i den leverans man hade velat se. Nu den här stora utmaningen med gängkriminalitet och unga män framförallt som hamnar i destruktiva miljöer. Så många föräldrar som engagerar sig, så många som efterfrågar större lösningar men ser kanske inte riktigt effekten av det politiska arbetet. Så att för mig, min bild är faktiskt en annan, det vill säga att förtroendet för enskilda politiker kan vara väldigt stark. Men att man är arg och upprörd över att både utifrån myndighet och förvaltningsstruktur men också vad man har gett löften om. Att det kanske inte har genomsyrat den verklighet man upplever i sin vardag. Fast har det ändå inte. Alltså, och då, det kanske hör ihop i för sig. Men, ja, fast men, det jag möter är att folk är förbannade att det är otryggt. Ja. Alltså att deras ungdomar riskerar att bli skjutna. Sådär. Men om man tittar bakom siffrorna. De skolorna här i Järva får mer pengar än andra skolor. Alltså man satsar ju mer resurser från skatt och ören. Sen att inte Arbetsförmedlingen finns här eller liksom den lokala. Jag vet inte riktigt om det där riktigt hör ihop. Men, och sen har ju skolresultaten i Järva lyfts rejält. Ja, och det som jag tycker är det som är viktigt är att man har gått från att vara så här massa företag som ska göra massa jippon och insatser till att satsa på kunskap och satsa på vår kunskapsskola och bara satsa på språkinlärning, satsa på matematik. Man har liksom slängt ut alla de som vill göra biståndsprojekt, kallar det för, i utsatta områden och satsat på basen. Så att jag möts inte riktigt att man jag tror mer att man är arg över utvecklingen och tycker att det har gått fel håll. Men däremot, om man ska prata demokratin i de här områdena så tror jag att det finns några saker som är fel i svensk lagstiftning. Det är mina personliga åsikter. Jag sitter inte här som någon typ av liberalpartist. Nej. Men i Danmark och Finland och andra länder så är det så att partierna tar fram listor på kandidater, absolut. Men det är den med flest kryss som kommer in. Och det som vi har i Sverige är tyvärr ett system att om en vanlig politiker, om den ska träffa 5 partimedlemmar eller 500 väljare, så väljer den 5 partimedlemmar.
För det är de som avgör ifall man blir riksdagsledamot eller inte i slutändan när man sätter listorna. Vi måste över till ett system där det är mycket mer folket har någon typ av att säga till om. Och så ser det ut i resten av världen. Sverige har väldigt starka partier, väldigt svaga företrädare. Vi har inte ens som riksdagsledamot tror jag att jag avbryta dig där. Ja. Det finns mycket man kan göra för att förbättra systemet. En sista fråga bara, ja eller nej. Tror ni att det här är en tillfällig dipp som vi ser i att färre liksom, unga vill gå med i olika partier? Vad säger du på det? Jag skulle säga en lång tillfällig dipp. Vi kommer vända på Lavan. Det. Jag håller faktiskt med. Konkurrensen är stor med aktiviteter på många annat håll alltså som man kan engagera sig i. Så att en lång tillfällig dipp, men vi är på försiktig uppgång. Jag vet inte om jag håller med om att det är någon dipp när jag ser vilka politiker vi har och vilka som syns i medierna. Nej. Hörni, tack så mycket för att ni har kommit hit till Järvaveckan live. Det är dags för mig nu att lämna över till Stefano Saint här ute på fältet och han ska smaka på lite mat.